Ja, nyårsdagen. Vad tror du? Det måste som en korv eller vad sa du? Ja, uppstoppad korv, ja. Ja, det är ju bra. Och Janne, första flyget för i år med nya skärmen, ja. Vad har du för skärm, Janne? Ja, det en AFCO. AFCO? Ah. Och så ska det vara. Nej, AFCO, de kan säkert flyga dem också. Ja, ibland. Tänk till lite mer soppa. Jag skiter i det. Nej. Fan, jag tror jag sönder istället. Till 103. Det var svårt. Hopp. 23 volt. Ja, perfekt. Det är inga broddar. Ja, perfekt. Jättefint bara. Vad är du, Peter? Jag går borta mot Halsing. Okej. Okay. Jag är kvar där vi var nyss. Var är du, Janne? Nu är jag så gott som över campingen. Du är bakom dig. Jaha, är du bakom? Ja, jag sitter efter dig. Känns den snabb, eller? Den är lätt att svänga. Otroligt lätt. Verkligen. Det är som när jag hade den där illa gula. Ja, men du har jämngas nu och sådär, det funkar eller? Nej, det är inte jämngas.